Så, nu har jag fått hem bromsskivorna och provat att allting passar och det går att skruva på den nu på den sidan som jag just har modifierat. Jag tog såna här bromsskivor från NG Brakes eller vad de heter. Det kanske står någonstans här på till och med. 300 mm oversize skivor. Eftersom att de här har ett sånt här mönster så är det ju fult om jag monterar den här skivan åt det här hållet och andra. Alltså jag har sett båda åt det hållet med meningen att sitta åt. För att båda två är ju egentligen meningen att sitta på en sida. Men jag bygger ju dubbla bromsar. Jag vill ju ha de här att gå åt det hållet på den här sidan, men också på den sidan åt det hållet. Eller åt andra hållet, åt samma håll i alla fall. Så därför kommer ju ena skivan måste hamna upp och ner. Så den får sitta så här. Och den har ju såna här försänkningar, planförsänkningar för skruvarna på ena sidan men inte på andra. Så jag måste hitta på någonting hit. Så att det ser likadant ut på båda sidorna. Jag kan ju inte planförsänka från den här sidan för att då går jag ju rätt igenom och så har jag ju förstört bromsskivan. Men ja, jag får hitta på någonting helt enkelt. Jag ska bara försänka hålen så att jag försänkta skruvar från den här sidan. Och jag tänker prova nu. Jag har rundmatningsbordet så att det är inte fastspänt. Om jag låser den då kan man ju inte dra den någonstans. Jag tänker ha den olåst medan jag försänker, för jag inbillar mig nu att en försänkan då kommer hitta hålets centrum mycket lättare av sig själv. För jag har bara ögonmåtta vars jag ska vara. Så ja, vi får väl se hur det här går. Här står man och försöker ögonmåtta 10 millimeter med repiga skyddsglasögon på. Sitter perfekt. Skruvskallarna sticker upp lite grann, men sätter jag upp den i fräsen och försöker ta bort typ några tiondelar så är det ju risk att man gör saken värre bara. Jag vill inte ta bort mer än nödvändigt. De får sticka upp lite grann och det är ingenting som direkt syns. Om jag inte sa det här så kanske ingen hade sett det ändå i den här videon. Sen måste jag flytta ut skivan uppåt lite grann, så jag måste göra en spacer här under. För att just nu, om jag sätter ett bromsok på så vill det ta emot i ekrarna. När jag har byggt den här andra sidan, då har jag tänkt på det och gjort de här adaptrarna här så pass långa så att den här skivan här sitter 2 mm längre ut än vad den andra gör. Och då måste jag göra liknande mått på andra sidan. Därför valde jag att ta den här sidan till att försänka skivan från det här hållet. För då har jag styrningarna från baksidan. Så då kan jag göra en liten distans på 2 mm och så sticker den in i den här styrningen i skivan också. Det blir nog säkert hur bra som helst. Så jag gör 6 stycken små, en till varje av någon rund stång, bara aluminium. Försänkte den andra skivan också. Jag tänkte först att jag skulle försänka dem lite så att man får ner skruvskallarna en bit. Bara för att göra utrymme. Sen skulle jag svarva såna här brickor med en försänkning och stoppa i hit. Så att den här planförsänkningen inte syns. Men det ser tillräckligt bra ut så här tycker jag. Och om jag nu stör mig på det någon gång så är det bara att jag gör såna brickor. Så det får bli så här istället. Så. Så. Passar riktigt bra. På, alltså nästan fingret emellan här, så att jag ser inget problem här.
Den här skivan sitter nog långt ut. Oket går fritt här förbi. Men den här sidan som är här, ja, den här skivan som är här, den sitter för långt in. Så här vill oket ta i. Och det är just och precis att den vill ta i ekrarna. Så jag ska flytta ut skivan 2 mm. Då hamnar den lika långt ut från centrum som andra skivan. Om jag nu har räknat rätt. Så där. Svarvat lite brickor. De är bara 16 mm i diameter och sen 3,3 mm tjocka. Så borde de spacea ut en 2 mm. Ja, det är väl bara att prova. Det var nog den där kvar. Ja. Ja, då sitter den där. Det blev kanske inte helt rätt. Här har jag en parallell bit som är 8,5 mm tjock. Sätter jag den mot här, så går den perfekt in bakom, ja, eller emellan gaffelbenet och skivan. Jag känner inget spel alls där, så att den passar hur bra som helst där. Den här sidan går den inte in. Nu har jag provat med lite olika grejer. Den här borren passar perfekt. Den här borren är en 6,8 mm borr. Den är typ 6,73 eller någonting sånt. Så vi har typ 6,7 här. 8,5 där. Så jag ska göra om de där brickorna. Jag får göra nya igen. Det hjälps inte, för jag vet om att det är så här. Jag kan bara göra fästena för oken annorlunda sida till sida och ingen kommer någonsin märka det här. Men jag vet att det här är här och det stör mig, så jag kommer fixa det nu. Lite förändring i planen nu. Jag har tryckt ut beläggen så långt så att skivan går emot kanten här. Och om jag nu monterar oken och så trycker jag den hela vägen dit, in mot, så kommer den, då tar den i på den här sidan. Då tar den i eken. Den kommer inte vara så långt in, men jag försöker kolla så att jag inte flyttar in skivan för mycket nu. Och jag törs inte flytta in den här skivan mer, för jag vill inte ha den att det blir så här typ en 10/10 millimeter däremellan. Det är lite jobbigt att börja göra om såna här fästen sen. Sen kollar jag på den här sidan, och den här sidan är ju 1,77 mm blir det längre in redan som det är. Men trycker jag det här oket hela vägen in så är det fortfarande ganska mycket utrymme mellan oket och ekrarna. Så vad det här säger till mig är bara att de här ekrarna är inte helt centrerade i fälgen. För att hjulet är centrerat mellan gafflarna, men jag kan inte börja flytta grejerna nu. Så det får bli så här, så får jag göra vänstra fästet lite annorlunda än högra fästet. Bara offset på hur långt ut vi kommer från gaffeln. Så där, jag har fräst till 2 bitar aluminium. Det enda jag hade som jag kan utgå ifrån är en fyrkantstång som är 100 x 105 mm. Jag har typ 1 meter av det, så jag har tagit 2 bitar därifrån och fräst ner ganska mycket av det. Kapat av och, ja, i alla fall så är de någonting att utgå ifrån nu. Och de här fästena jag tänkte göra för bromsoken, det är, ja, jag har bara gjort en sån här liten skiss. Så den kommer, gaffelbenet kommer gå rätt igenom här. Det kommer vara som en halv måne här som man sätter på. Det blir alltså en klämma, fast man kan ta av hela sidan helt. Inte bara att den är klämma på ena sidan, att den slits på ena sidan. För då måste jag ju i så fall ta isär hela gaffeln för att kunna trä på den på innerbenet. Och det orkar inte jag. Så jag gör den så här och så fäster för oket på sidan. Det här känns mycket smidigare än att göra helt nya gaffelskor. Plus att om jag gör nya gaffelskor så måste de bli typ så här höga ändå. För att det är inte vettigt att ha det här fästet att sitta typ här nere i gaffelskon och sen hela vägen upp. Jag tror det kommer svikta ganska mycket. Så då måste man likt förbannat ha någonting här uppe. Jag har fräst en sån här liten referenspunkt bara här vars jag kan kanta av känna. Jag hade ju kunnat kanta av känna mot en sån här kant som det här. Men jag ska känna av på den här och så ska jag gå in och borra skruvhål
från det hållet eller från det hållet spelar roll, skitsamma. Men sen efter jag har borrat skruvhålen och det är färdigt, då slitsar jag av den här så jag sen kan skruva ihop den och borra hålet till rätt dimension. Och om jag då kantavkänner på en sån här kant, går in, sätter mina skruvhål precis var jag vill ha dem, sen slitsar jag den. Var ska jag då kantavkänna? För då har jag ju skurit bort den här kanten som jag kantavkände på. Så jag har gjort den lite bredare här. Då lämnar jag ju kvar en del av den ytan som jag kan referera mot igen. Det gäller att tänka till. Jag har gjort klart den andra också, så då den här ni såg, den här har jag just borrat. Så tänkte jag nu börja och slitsa upp den med en skivfräs, men då slog det mig att jag har gjort de här exakt likadana. Alltså har jag gjort 2 vänster eller 2 höger. De måste ju vara spegelvända från varann. Här har jag min mall som jag gjorde, den här passar mot bromsoket. Det går inte att ha den så här, utan den ska ju hamna... Ja, hur blir det nu? Så här. Så någon av de här är ju fel. Vi bara välja vilken. Men då råkar det ju bara vara så att jag har borrat första hålet här 30 mm från kanten in till den. Sen är det 20 mm mellan varje hål. Och då blir det alltså på 30, 50, 70 från den kanten. Sätter jag den här och kollar så har vi 50 mm till kanten om man är i mitten av hålet där. Så om jag borrar ett till hål här på 90, då kommer jag alltså då kan jag vända den, för att den här delen här uppe ska inte vara med, den kommer jag skära bort. Så där, jag har kapat bort allt extra som har suttit på de här bitarna ganska mycket. Det är inte kul att fräsa ner allt sånt här till spån och slänga det, så jag har tagit mig tiden och kapat bort det istället. Det finns en ganska stor bit här som ska bort också. Men eftersom att den är i en vinkel så vet jag inte om det är mycket att spara på. Jag får se sen. Hur som helst så är alla sidor som är noga nu i alla fall är planfrästa. Så har jag skruvat ihop de här 2. Nu måste jag plana av den här sidan medan de är ihopskruvade så de blir likadana där och undersidan. Och sen ska jag borra hål igenom, tänkte jag.
Sådär, nu är båda borrade. Måste jag ta upp dem. Det är en 36 mm borr det här. Och nu måste jag ta upp dem till 43 mm som gaffelbenen är. Jag har upptäckt att min kylvätska i den här, jag har inte använt kylvätskan på säkert 3-4 månader nu, känns det som i alla fall. Det luktar lite mysko om den och den ser inte så bra ut, så jag tror nog jag måste köra lite systemrengöring och byta den här. Men det är en dag imorgon också. ...40,855 är det där nog. Nej, 845. Bara för att säga att jag inte har ett halvt varv fel på en sån här mikrometer, så brukar jag alltid ta med digitalt skjutmått och kolla att det hamnar typ samma. Det brukar skilja max en 100-del. Så egentligen skulle ett skjutmått duga. Speciellt till en sån här grej. Men om man har såna här verktyg så är det kul att använda dem. Nu var det ju tur att jag kollade här, för nu var jag ett halvt varv fel. Det är inte 40,85. Det är 41,35. 41,345. Jag flyttar ut verktyget 0,825 mm nu. Så får vi väl se hur det här blir. Eftersom att verktyget sitter i en sån här vinkel och flyttar ut den så blir det inte exakt rätt mot diametern. Så jag ska ta lite grann och så ska jag mäta igen. Det ser nästan perfekt ut, va? Kanske såg för bra ut för att vara sant. Nu har jag kollat här på telefonen på en triangel här. Jag antar att den här står i 45 grader, det känns logiskt. Om vi ska ut 0,25 mm då för att ta en halv millimeter på diametern, så ska vi alltså trycka ner verktyget 0,3536 mm. Så vi provar det. 0,34 tar jag, då får jag lite presspassning på gaffeln. Alltid kolla den här lilla klockan här också. Den säger ju vars för någonstans. Den säger ju vars för någonstans man är, vilket varv man är på. För annars när man släpper verktyget kan den ju sticka iväg och så vet man inte vilken man var på. Då var det bara att ta ett nytt skär och börja om. Vi ska till 66. Svårt att tänka ibland. Nej. ...66. Nu jävlar. Varför händer det ingenting? Den är ju för fan mindre. Hur kan det vara möjligt? Jag har ju flyttat ut verktyget. Ja, 42,34. Men hur kan det vara möjligt? Vad gjorde jag nu för fel? Sådana här saker som är så enkla alltid att göra, men så ska det jävlas en gång. Ja, då provar vi igen då. Vi är på 0. Jag tänkte att det här verktyget, att det blir ju lätt att använda det istället för att hålla på med hela det där stora Wallhaupter ursvarvningshuvudet. För att när man varvar det i den här lilla fräsen, och det där ursvarvningshuvudet väger typ 10 kilo, så ja, så hela fräsen börjar ju skaka, den vandrar ju iväg. Det är typ som att slänga en tegelsten i en tvättmaskin. Jag tänkte att det här måste ju bli jävla smidigt. Oj, oj. Vad tror vi om det här då? Och det ser ut som att vi får justera igen. Nu kör vi på det där.
93. Nu jävlar. Nu jävlar. Vad fan var det där nu då? Hur jävla långt ut har den kommit den här gången? Nu skiter vi i det här. Då åker ursvarvningshuvudet upp om det ska vara sånt här jävla bängel. Vad är det som händer här? (42,205) (42,995) Jag har tagit båda bitarna nu till samma lika långt. Nästa grej jag ska göra är att sätta upp bitarna så här. Och så fräsa längs med här. Och sen ska jag göra den här lilla urtaget här så att där vars bromskolven sitter. Och då tänkte jag att jag vill ha den så att den sitter i en uppspänning, att jag kan göra båda två. För då om jag fräser den lite fel mot det här så det inte finns nog med plats där. Eller att jag tar det här urtaget här, gör det lite fel, då kan jag fixa det utan att behöva indikera in allting igen. Perfekt. Där. (20,5) Fan, satt den inte. Fan.
Jävla konstigt, jag som klämmer längst ut på skruvstycket. Får vi igen då. Tråkigt om den skulle lossna nu och så går den sönder. Börjar likna någonting nu. Det här kan vara för att min enda tvåskäriga hårdmetallpinfräs som jag alltid använder till aluminium gick av eftersom att jag höll på att fräsa den här ytan och så får den så där i skruvstycket och bröt av min pinfräs. Jag har inte ens hittat delarna av dem. De verkar ha flugit i typ 15 bitar över hela verkstaden. Så man märker väl när man kör punka i bilen eller någonting. Men det här hamnar på ett ställe som inte syns. Så strunt samma. Just nu är det här hålet i mitten 43,00. I alla fall på ena. Jag tror det var en hundradel mindre på andra. Det betyder att när jag skruvar åt den här så kommer man förmodligen kunna vrida den ännu. Så jag ska fräsa av lite på den här ytan. Så att när man drar åt så klämmer den. Och jag ska även fräsa av här för jag måste ha lite offset på bromsoket. Så ja, det var ju olika offset på vänster och höger sida. Så här ska det bort 2 mm och på den andra ska det bort 0,2 mm. Får jag se hur mycket jag tar här, jag tror jag går lite på känsla. Behöver inte så mycket för att den ska klämma. Så där passar hur bra som helst. Jag har köpt skruv för jag hade inte någon fingängad M10 i den här storleken. Det är M10 x 1,25 10 nior och så satte jag Nordlock-brickor också för att jag skiter i om någon tycker det är fult. Det ska sitta fast, det är en broms. Jag törs inte prova om den passar på moppen ikväll för att jag vill kunna sova i natt. Så. Och skulle den nu inte passa då kommer jag ju inte kunna sova. Då står jag väl här hela natten och håller på och pysslar med det här. Det är för mitt eget bästa, låter det vara. Ja, nu är det spännande. Jag kommer klämma fast som fan inte på känns det som. Det här kan nog ha blivit skitbra. Den sitter hur bra som helst och sen, eftersom att jag har gjort ett sånt här fäste så kan jag flytta den längs med gaffelbenet. Så, och den nyper som fan i gaffelbenet märker jag. Men jag kan flytta den längs med för att justera in den. Så skulle jag stoppa mindre skivor så borde det gå att flytta ner den också. Eller större skivor kan jag flytta ut den en bit. Så det var ju en bra grej. Vi ser om andra också passar.
Om någon behöver ett Bolton bromsoxfäste så har jag ett här. Jävla slangar och kablar. Åh! Där. Nu hoppas jag det funkar med mina fästen, för jag har inte så mycket till annat nu. En bit till. Litar vi på det här nu. Nu kan det inte gå fel. Det kan gå fel. Nu jävlar. Känns det som lite MacGyver här. Typiskt mig att göra oseriöst. No i co, masz ten Tak, kraj? mam. To dawaj. Masz, smacznego. Zajebiście. Trochę się nie trzyma, ale to Dawaj, trzeba przytrzymać. Następna będzie kluska. idealnie. Jedz. Dobra, teraz tutaj. O, trzymaj się. Dobra, dawaj, masz następną kluskę. Tyś to jest kurwa głodny sąsiad. Ej, mam jeszcze jedną. Co ty odpierdalasz za jogę? Så. Som att jag aldrig har varit där. Vad fan, är det rondelldamm över allting nu? Konstigt. Den ska dit. Nej. Finns ju hur mycket utrymme som helst. Oj, oj, oj. Vad har jag byggt för någonting? Syns den här jävla knoppen? Så. Undrar hur länge den har varit i bilden. Jaha. Montron gaffelbensskydden får plats nu. Så här mycket utrymme har vi här emellan i alla fall. Man kan ju inte ramla in dit i alla fall, så det är ju skönt att veta, men jag tror det är 1 millimeter, någonting sånt där. Kom igen nu. Det här måste gå. Den tar inte i. Eller jag menar, klart tar den inte i, för jag har ju tänkt att den inte skulle göra det. Så jag är inte alls förvånad. Och så har jag slipat upp lite här på insidan så att skivan får plats. Det var ju redan såklart ett urtag här för att det ska ha en skiva på den sidan, original på den här gaffeln. Men den gick typ hit upp, så jag slipar den lite vidare. Här har jag också varit då. Putsa till lite grann. Men vad fan, är det damm överallt? Någon måste ju ha kört rondell här.
Så. Och en skruv som är fel och för kort. Den passar där. Ja. Inte helt illa. Ser ut som att det passar bra här. Den tar inte i. Och gaffelbensskyddet går fritt från skruvarna och från skivan.